42,27 bestämde om största och minsta värdet som funktionen m för a då. M är lika med 5x är därmed 7i. Så har vi m 2, 2. Vi kan börja med den. Så 5 multiplicerar med 2 är därmed 7 multiplicerar med 2. Så fick vi 10 är därmed 14. Och då har vi 24. Jag ska vakta på. Sen m när det är 6 och 10. Så har vi 5 multiplicerat med 6 är därmed 7 multiplicerat med 10. Så har vi 30 är därmed 70. Så har vi 100. M när det är 13 och 3. Så har vi 5 multiplicerat med 13 är därmed 7 multiplicerat med 3. Så har vi 65, eller? Ja, 65 är därmed 21. Så har vi 86. Största här och minsta här. Där har vi samma. M är 0 och 80. Så har vi 5 multiplicerat med 0 är därmed 7 multiplicerat med 80. Och det är 7 gånger 80 är 56, 560. M när det är 140. Så har vi 5 multiplicerat med 100 är därmed 7 multiplicerat med 40. Så har vi 500, är därmed 280, så har vi 780. Ja, ni ser det redan. 780 och 560 som är minst. Och 780 som är högst, eller störst. Ska vi titta på C. Då har vi, det vet vi jag inte där. Den här är 6 och 0. Här är 1 och 0 och 2. Och den här är 6, 7, 8, 9. 9 och 5 och 6. 9 och 6. Så M när det är 0 och 2. Så har vi 0 där då. Och därmed 7 multiplicerar 2. Så får vi 14. Så M när det är 6 och 0. Så har vi 5 multiplicerat med 6 är därmed 0 då. Så har vi 30. Och sen det sista. Så har vi M när det är 9 och 6. Så 5 multiplicerat med 9 är därmed 7 multiplicerat med 6 är lika med 45 är därmed 42. Så har vi 80. 7. Störst är 87, minst är 14. Jag glömde att vi har punkt här. 100 och 0. Och vi har också 0 och 0. Jag glömde det. Okej. I B så har vi M när det är 0 och 0. Så har vi naturligtvis 0 plus 0. Det spelar ingen roll, det blir 0. M och 100. M är 100 och 0. Så har vi 5. 5 multiplicerar med 100. Är därmed 0 då. Så har vi 500. Så största är 780. Och minst är 0.